Nu ska vi se då, vad gör... Vad gör pappa för någonting? Vad gör han för någonting? Ja. Nej men titta här. Jag kommer att ana. Oj, oj, oj. Nu sprutar det frön. Tar du den här fasen också? Ja. Jaså? Ja, det blir alltså gräsmatta här till våren. Det blir roligt alltså hundarna. Och den här mackapären har alltså ett namn? Ja, den har alltså ett namn där och då undrar jag, vad är det för namn på den här saken? Vad är det för grej han har som sprutar frön? Får du öppna en påse till? Ja.